Då ska jag prata om den ekonomiska utvecklingen och det som vi ser framöver då för försäkringsföretagen och hur väl de är att rusta att hantera den ekonomiska utvecklingen vi ser. Och nu ska jag ge ett kort sammandrag av det som finns i rapporten om ekonomisk utveckling. Det finns mer, så bläddra gärna igenom rapporten sen och fundera igenom en del andra saker som man kanske inte hinner ta upp här idag. Men vad vi ser är egentligen är att vi står på toppen av en högkonjunktur nu och vi börjar se att det börjar komma tydliga tecken på att det kommer inte gå fullt lika bra i den svenska ekonomin och i den globala ekonomin under de närmsta åren framöver. Men man kan ändå säga att det är ingen tvärnit som vi ser, utan det är mer än det planar ut lite långsamt. Men det finns ändå saker och ting som talar för att det här kan bli lite mer problematiskt än det finns vissa moln på horisonten som man kan säga som kan göra att den här det blir en lite kraftigare ekonomisk nedgång. Och en av dem är att det är stor politisk osäkerhet i Sverige och i omvärlden. Vi har en del av de här sakerna listat här. Vi har ju Trump som är inte helt förutsägbar i vad han inte håller på med. Vi har ett handelskrig som de har i och för sig sagt att det ska stoppa upp nu under 3 månader. De har en slags vapenvila. Men vi har också en stor sak där vi inte ser egentligen någon möjlighet att nå någon slags samsyn. Och det är Brexit som det kommer att... Där det fortfarande är stora risker att det kommer ske en hård Brexit. Vi har ett EU som hackar betänkligt. Bland annat med Tyskland som har en oförutsägbar politisk situation. Och med Italien med den statsbudgeten och framförallt som har syns reflekteras i de högre italienska statsobligationsräntorna. Och vi har ju också i Sverige en oklar politisk situation som egentligen är sämre rustade att hantera ekonomiska nedgångar. För att den här den är ju fortfarande inte handlingskraftig på det sättet som en stark regering skulle vara. Vi har också vi blåser också på, trots att vi är en högkonjunktur så har vi ändå fortfarande en expansiv penningpolitik både här och i vår omvärld. Vi har ju bland annat en negativ reporänta. Nu har ju Riksbanken kommunicerat eller en prognos på att den kommer snart nu börja höjas, men det är inte bara det att återgå till ett normalt läge, inte bara att höja räntan, utan det handlar ju också om att avveckla en del andra saker som man har gjort för att få igång inflationen, och då är det framförallt statspappersköpen. Och som ni kan se så äger Riksbanken nu nästan 40% av de svenska statsobligationerna, och att minska ner det här innehavet, så vilket det handlar om egentligen, att avveckla den här expansiva penningpolitiken, förväntas av Riksbanken i alla fall pågå fram till 2028. Så det här är ju en lång process att dra ner det här. Och skulle vi då mötas av en ytterligare ekonomisk nedgång, så kan man ju börja fundera på vad finns det för mer möjligheter att parera en sådan situation med penningpolitiken. Och det här är ju ett problem vi inte bara ser i Sverige, utan det är också någonting vi också ser till exempel inom eurozonen, som också har en väldigt expansiv penningpolitik. Men i Sverige har vi någonting som talar för oss i alla fall, och det är ju att vi har bra statsfinanser. Men det kan man inte säga om många andra länder. Många andra länder har fått kämpa med de efterverkningar som var av finanskrisen och fick låna upp stora belopp. Så att vi kan säga att den här offentliga statsskulden som vi kan mäta då, som vi tittar på, den är ju i princip rekordhög. Så här höga tal har vi inte sett sedan andra världskriget. Och den bara stiger och stiger, och det här är ju ett problem för att möjligheten att parera en sån här situation när en ekonomisk nedgång med finanspolitiken begränsas ju kraftigt när du redan har lånat väldigt mycket pengar. Så att det finns en del saker som talar för att vi får en större ekonomisk nedgång, trots att det kanske inte är det som är huvudscenariet framöver. Men eftersom vi är då lite rädda för att vi kan få en ekonomisk nedgång, så är det väl viktigt att titta närmare på vad det här skulle innebära för försäkringsföretagen. Och det tydligaste egentligen man kan säga är ju att om vi får en ekonomisk nedgång, så kommer det här sprida över på de finansiella marknaderna. Och det kommer då innebära att avkastningen på de försäkringsföretagens tillgångar kommer troligtvis att minska under de kommande åren. Och tittar vi lite grann på, så har egentligen
de svenska livförsäkringsföretagen gjort ett fantastiskt bra jobb under de senaste åren. Trots de låga räntorna så har man i princip kunnat generera samma avkastning som man gjorde under inom finanskrisen. Så att det här är ju på något sätt, man har ju på något sätt trollat nästan med knäna på något, för att uppnå den här höga avkastningen. Men det här är någonting som vid en inbromsning är det sådana här siffror på avkastning är någonting vi inte kan förvänta oss att se. Och vi kan ju framförallt se på vad kan vi då förvänta oss för avkastning framöver. Jo, då får vi titta lite närmare på vad är det för tillgångar som de svenska försäkringsföretagen investerar i. Och då kan vi se framförallt att de svenska försäkringsföretagen sticker ut i jämförelse med de europeiska försäkringsföretagen på så sätt att man investerar betydligt mycket mer i aktier. Så man är mycket mer beroende av hur det går på aktiemarknaden. Och aktiemarknaden vet vi att den är väldigt volatil, det har vi sett här under hösten. Så att det finns ju ett, skulle vi få ett större nedgång, ja, då är det svårt. Att då är det risk att vi hamnar i ett läge där det kanske till och med blir negativ avkastning på livförsäkringsföretagens tillgångar under något år. En annan bit vi kan säga att försäkringsföretagen är exponerade i Sverige mot i högre utsträckning än de europeiska är mot fastighetsmarknaden. Så att där kan vi också vara lite, där kan det också ske lite sättningar, och det brukar ske vid ekonomiska nedgångar. Brukar vi se fall på fastighetsmarknaden, och här kan vi då vara lite grann att det är inte så stort och det utgör inte alls lika mycket som aktierna, men trots allt vad som kommer ske på fastighetsmarknaden kommer också påverka avkastningen framöver för de svenska försäkringsföretagen. Men hur väl är man då, kan man hantera en sån här situation? Jo, de svenska försäkringsföretagen har bland de starkaste finansiella ställningarna av de, om vi jämför mot de andra europeiska ländernas försäkringssektorer. Och då kan vi säga att svenska försäkringsföretagen hamnar ju bland, där har vi tagit av de här solvenskvoterna i Solvens 2 som ger oss helt plötsligt en möjlighet att jämföra den finansiella ställningen för försäkringsföretagen i Europa. Och då kan vi säga att, att de svenska företagen, oavsett hur du mäter den här solvenskvoten, så hamnar de svenska försäkringsföretagen i topp, det vill säga att de har bland de starkaste finansiella ställningarna i Europa. Och en annan sak som talar för att de svenska försäkringsföretagen har lite mindre risker också än de här aktieriskerna vi tittade på är ju att de svenska försäkringsföretagen investerar mestadels i ganska starka ekonomier. Framförallt i den svenska som vi ändå får säga som en förhållandevis stark ekonomi i jämförelse med de andra. Och även då lite grann i de nordiska grannländerna. Vi har såklart så är det ju också att man ger sig in på de amerikanska marknaderna. Men ändå så kan vi säga att de länderna som vi kan tycka är lite mer riskfyllda och framförallt då med tanke på den politiska utvecklingen som sker inom Europa så som Italien och Storbritannien så kan vi säga att de exponeringar som finns mot de svenska försäkringsföretagen mot de här länderna är mycket begränsade och mycket små. Det är nästan svårt att upptäcka var Italien och Storbritannien ligger. Den här, det enda man kan säga att Storbritannien är något lite större på aktiesidan är att svenska försäkringsföretag då investerar ungefär 2-3% av sina tillgångar i brittiska aktier. Så att det är lite mer där, men i övrigt på obligationerna är det ju väldigt, väldigt begränsat. Så för att summera den här något korta presentationen av ett omfattande kapitel så kan vi säga att vi ser tydliga tecken på en avmattning i ekonomin och därför blir vi lite bekymrade. Vi ser också att det finns vissa sårbarheter som gör att det finns större risker för en ekonomisk nedgång. Vi pratar om politiska osäkerheten, vi pratar om att centralbankernas verktygslåga är nästan till uttömd. Jag vet att Per kommer ha lite synpunkter på den kommentaren. Och vi har hög statsskuld bland många länder. Och vi ser däremot att de svenska försäkringsföretagen är väl rustade för en ekonomisk nedgång. De har en god finansiell ställning och har begränsade exponeringar mot mer riskfyllda marknader. Och det här är ju någonting som egentligen inte är unikt för en svensk försäkringsanalys, utan om ni tittar den stabilitetsrapporten som FI publicerade under förra veckan så gjorde de ungefär samma analys. De sa också att de svenska försäkringsföretagen är välrustade och att
aktierisken är den största risken för de svenska försäkringsföretagen. Vi har gjort det här, vi visar här egentligen som sagt vad kompletterar den bild som FI gör med lite annan data. Så att det var allt jag hade att berätta för.